Vai con la mela. Claro. Fan, jag klipper det. Do it again. Do it again, gör det igen. Gör. Ena smoken. Gå in, gå in. Jag går lite längre närmare. Oh no, stay there, stay there, stay there. Här, så här. Att det är vilken dritt. Gå in, gå in. Nice, man. Info, samt. Sätt honom in. Yeah.